Jesus Kristus, vi ber att du öppnar ditt ord för oss just nu. Tack att vi får komma till dig och sjunga till dig om att du är friheten. Friheten har ett namn och det är Jesus. Herre, vi vill ha den friheten. Vi vill nå den friheten. Vi vill leva i den friheten. Därför ber vi att du kommer och öppnar ditt ord för oss just nu och visar oss vad frihet är. Också på det området som handlar om relationer, sexualitet och äktenskap och äktenskapsbrott. Öppna ordet för oss. Förklara vem Kristus är för oss just på det området. Amen. Precis som du hörde så är vi ju inne i en predikoserie som vi Liksom vänder tillbaka till Guds ord och läser en gång till. Vad är det, det står i de där bibeltexterna? Och den här första predikoserien för, för året så läser vi de tio budorden och funderar på vad kan de betyda för oss idag? Vad är det Gud har sagt genom dem som var riktat till Israels folk men som också är riktat till dig och mig genom alla tider? Och idag har vi då kommit till det här intressanta budordet, budord nummer sex. Du ska inte begå äktenskapsbrott. Det är lätt att komma ihåg vad bud nummer sex handlar om, det handlar om sex. Eh, och på ett sätt vill jag säga, det är med lite bävan jag står här idag. Och ska tala med dig om äktenskapsbrott. För det är få saker i våra liv som berör oss så mycket och så djupt. På olika sätt, som sexualiteten troheten till en annan människa eller att bli bedragen av en annan människa. Och här handlar det om hela skalan från fullständig lycka och extas till svek, otrohet och hat. Som predikant så får jag ganska ofta respons på mina predikningar. Det tycker jag om. Det är uppmuntrande och även ibland ifrågasättande och konstruktiv kritik. Och jag uppskattar båda. Idag är min önskan och min bön att din respons på min predikan inte i första hand skulle vara att vända dig till mig och tala om vad du tyckte om predikan. Om jag gjorde ett bra jobb eller om jag behöver ha lite stöttning på vissa områden i min retorik eller min förståelse av Guds ord. Ämnet idag är så mycket större än mig och så mycket större än vad jag någonsin kommer att kunna få rum med i en predikan. Min vilja och min bön är att din respons skulle vara att vända dig till Gud, inte till mig. Utan vänd dig till Gud, be om ljus och vägledning för just din situation. Och om det finns människor som du har svikit, som du har bedragit, så ska du göra allt du kan för att det du kan göra för att det ska komma till förlåtelse och försoning och helande. Så responsen på, din predikan, på min predikan önskar jag skulle vara att du vänder dig till Gud och låter hans ord få tala in i dig. Vi ber tillsammans igen. Tack Jesus Kristus att du är här. Herre vi ber att ditt ord skulle Uppmana oss och utmana oss på de områden där vi behöver korrigering, tillrättavisning och vägledning. Kom Gud och låt ditt ord få leva i oss, jag ber om det. Amen. Två månader efter befrielsen från Egypten kommer Israels folk fram till Sina i öken och berget som vi känner som Sina i berg. Mosa går upp på berget och talar med Gud och så säger Gud så här, lyssna. Ni har själva sett vad jag har gjort med Egypterna. och hur jag har burit er på örnvingar och fört er till mig. Om ni nu hör min röst och håller mitt förbund ska ni av alla folk vara min dyrbara egendom för hela jorden är min. Ni ska vara för mig ett rike av präster, ett heligt folk. Detta är vad du ska tala till Israels barn. Uttrycket jag har fört er hit på örnvingar tycker jag är intressant. Det skulle kunna vara jag säger inte att jag med 100% säkerhet vet att det är så. Men det skulle kunna vara en direkt anspelning på en fågelgudom i det gamla Egypten. Den egyptiske faraos personliga gud som sades beskydda de svaga och de utsatta i samhället. Alltså, här är det som om Gud säger till Israels folk, mina vingar är så mycket starkare än alla fågelgudars vingar i hela världen. Det är ingen fågelgud i Egypten eller någon annanstans har möjlighet att göra. Det gjorde jag, säger Herren. På mina vingar har jag burit er och jag är den ende som kan beskydda den svage och befria den fångne. Jag har burit er på mina örnvingar hit, för jag har ett ärende till er. Ett rike av präster, säger Herren. Tänk nu på att det här folket som är där vid Sina i berg och tar emot de här budorden under lång tid har tjänat som slavar och som ofria tjänare under de egyptiska ledarna, kanske under flera hundra år. De har varit nedtryckta, försatta i ofrihet. De har inte fått bestämma över sin egen tid, de har inte haft egna rättigheter, de har inte fått umgås som de vill. De var helt styrda av de fria egyptierna, men själva var de slavar. Det första de får höra när de kommer i frihet, av sin befriare, det är Ni ska bli en nation. Ni ska bli en egen nation. Jag vill sluta förbund med er. Ni ska inte längre vara förtryckta, vara slavar. Ni ska vara som präster. Ni ska vara utvalda, ni ska vara heliga, ett heligt folk. Efter flera hundra år så förvandlas allt. Flera hundra år av förtryck då de förs ut i en helt ny frihet. Från ett förslavat folk till ett rike av präster på två månader. Från ett förslavat folk, förtryckt av en nyckfull farao, till ett folk i frihet med skapelsens Herre som förbundsförvant. Allt var nytt för dem. Och det tog förmodligen lite tid för dem att göra sig bekanta med friheten. Att lära sig att leva som fria. Att inte behöva rätta sig efter den gamla ordningen, de gamla traditionerna, den gamla slavordningens bestämmelse Eller att ens se sig över axeln av rädsla för förtryckaren. Det tog tid för dem, tänker jag mig. Att lära sig att själva ta beslut, organisera sig, lösa tvister skippa rättvisa, forma relationer, familjeliv, släktliv, religiösa vanor styrande instanser, strukturer. Ja, ett helt samhälle skulle de ju bygga med flera miljoner invånare. Det tog tid för dem att vänja sig vid den nya friheten. Men som en helt nyfödd Nation, som en nyfödd bebis, får de världshistoriens bästa och mest hållbara grundlagar till skänks av sin befriare. Tänk om de hade vetat. När Mose kommer ner med tavlorna från berget med de här budorden. Tänk om de hade vetat att du och jag 3000-3005 år senare skulle läsa de här budorden och se att det här är grunden för vårt samhälle. Det här är liksom det som vårt samhälle är byggt på. Tänk om de skulle ha vetat att det Gud ger oss nu kommer vara med och skapa ordning och strukturer för människor i tusentals år framåt. Jag tror tanken skulle ha svindlat för dem. För oss säger det, Guds ord håller. Guds ord håller. Nu ska vi förflytta oss från den allra första tiden i öknen, till den allra sista tiden i öknen, innan de ska gå in i löfteslandet. Cirka 40 år senare. Och du får gärna slå upp femte Mosebok kapitel 6 om du har bibeln med dig. Mose är gammal och han har kallat samman allt folk, eh, för att berätta för dem deras egen historia. Än en gång så drar han liksom historien. Härifrån har vi kommit, det var det här som hände i Egypten genom befrielsen. De här budorden har vi fått, nu ska vi in i det nya landet. Och de han talar till är en ny generation. Det är barnen och barnbarnen till de som blev befriade ur Egypten. Det har gått 40 år. Och när han har gått igenom de här budorden igen tillsammans med folket och vet att jag kommer inte att komma in i det där förlovade landet. Så säger han bland annat så här, Kapitel 6, 5 Mosebok och från vers 4. Hör Israel, Herren vår Gud, Herren är en. Och du ska älska Herren din Gud av hela ditt hjärta, av hela din själ, av hela din kraft. Dessa ord som jag idag befaller dig ska du lägga på hjärtat. Du ska inskärpa dem hos dina barn, tala om dem när du sitter i ditt hus. Och när du går på vägen, när du lägger dig, när du stiger upp. Du ska binda dem som ett tecken på din hand och de ska vara som en påminnelse på din panna. Och du ska skriva dem på dörrposterna i ditt hus och på dina portar. Det här är den stora judiska trosbekännelsen. Shema Israel, eller bara Shema, alltså hör Israel som det börjar. Det här är den där dagliga trosbekännelsen som varje eh, judiskt troende person ska liksom bekänna inför Herren varje dag. Ser du att det finns ett mönster i den här texten? Det talas om ditt hjärta, din själ, din kraft, ditt hus, din hand, din panna, dina dörrposter och dina portar. Det är som om det går som en linje inifrån och ut. Inifrån ditt hjärta. Först och främst handlar det om din relation till din befriare, till Herren. Hör Israel, Herren vår Gud är en. Och sen om att lägga hans, befriarens ord på ditt hjärta, din själ och din kraft. Alltså, din relation till Herren behöver innefatta hjärtat, själen, kraften, hela din person. Och så talas det om huset, alltså dina nära relationer. Din relation till Herren ska också påverka dina nära relationer. Att du öppnar för Herrens närvaro i din familj. Och så ditt hus, eller så din hand stod det sen. I allt du gör, i alla dina handlingar, dina gärningar. Låt det märkas att du följer Herren. Och så din panna. Alltså låt det faktumet att du tillhör ett friköpt folk, friköpt folk påverka hur du tänker. Vilket tankesystem som du låter liksom få inflytande i ditt liv, på livets alla områden. Och så på dörrposterna, det handlar om ditt hus, det du äger, där du liksom finns. Och så dina portar, då handlar det om staden, att påverka samhället. Ser du det här mönstret, inifrån och ut? Det handlar först om relationen till Herren och sen liksom inifrån det, när den är liksom i rätt ordning, så kan det få påverka hela ditt liv och allt det du gör och det samhälle du bygger. Låt Guds Ord, Guds befriande ord tar plats i hjärta, själ, kraft, i ditt hus, på din hand, på din panna, dina dörrposter och dina portar. Och Det är som om Herren säger till folket att det här är grunden för hur ni ska leva som en fri nation. Här har ni liksom grundmönstret för det. Låt er befriare sätta agendan. Bara som en parentes, jag tycker att det här bibelordet kastar intressant ljus över de där orden i Uppenbarelseboken när det talas om märket på handen och märket i pannan. Jämför de bibelorden och se lite grann, vad kan du se i det? Det är en annan predikan men jag tycker det är intressant. Vad har nu allt detta med det sjätte budet och äktenskapsbrott att göra? Ja en hel del skulle jag vilja säga. När Mose tar emot de här budorden och när Gud liksom ger ramarna för det här fungerande samhället med fria människor så är ju motbilden slaveri, förtryck, bundenhet, ofrihet. Och Gud kallar ut folket till frihet och säger, här är spelreglerna för ett nytt liv i frihet. Vi är en familj, den familjen jag tillhör, som älskar att spela brädspel. Jag vet inte om, om ni gör det i er familj och för något år sedan så upptäckte vi ett nytt spel och när jag säger vad det där spelet heter så kommer du säga men, oh, men hallå hur långt efter är ni? Eh, det heter Katan. Jag tror det heter Settlers på engelska eller något liknande. Eh, Catan. Det handlar om att bygga byar och bygga städer och på det sättet samla poäng och den som får först 10 poäng vinner. Det finns ett grundspel, det finns utökade varianter och man kan spela från tre spelare upp till kanske fem, sex stycken. Och det kan ta en halvtimme och det kan ta två timmar. I det här spelet. Så finns det tydliga regler för vad som ska hända. Men i ett moment så är reglerna lite oklara. När det blir din tur i liksom rundan. Så har du möjlighet att köpslå med dina andra vänner som du spelar med. Du kan köpa dig fördelar och byta lite saker. Så att du skulle kunna få fördelar. Men reglerna för hur det där köpslåendet ska gå till är lite oklara. I en aldrig så helgad pastorsfamilj kan det där leda till aningen olika uppfattningar om vad som är rätt och riktigt. Och den ena spelarens handlande och tolkande av sina rättigheter påverkar direkt de övriga deltagarnas möjligheter, handlingsfrihet, deras humör och kanske till slut hela spelets utgång. Om oklara spelregler eller olika förståelser för hur reglerna ska tolkas i ett brädspel kan orsaka gnissel mellan speldeltagare. Hur mycket mer? Kan då inte oklara regler och missförstånd på sexualitetens område skapa gnissel och oro när det gäller den biten? Nu har inte jag sagt att om du blir hembjuden till oss så ska du vara orolig för att spela brädspel med oss. Det är inte det jag säger, du behöver inte vara orolig för det. Men min poäng här är att även sexuella, sexuella relationer behöver spelregler, ramverk och beskydd. Det finns så mycket att säga om sex. Och det här kanske inte är predikan för det egentligen, vi ska tala om äktenskapsbrott. Men låt mig ändå få säga att jag tror att vi i kyrkan skulle må bra av att faktiskt tala mer om sex. Men kanske inte på det sättet som vår samtid ofta gör. Där normbrytande och omtolkningar av alla regler verkar vara målet. En samtid som enligt mig i mycket handlar om egentligen två riktningar när det gäller sex och relationer. Den ena riktningen. En riktning som vill sudda ut könens olika olikheter till ett slags könlöst vitt blad där du som enskild människa utlämnad åt dig själv utan råmärken eller markörer eller normer ska försöka navigera och hitta din identitet, din sexualitet. I förlängningen av den riktningen, i förlängningen av den riktningen väntar ensamhet Identitetskris, utbrändhet, könsdysfori och psykisk ohälsa. Den andra riktningen det är den som gör det privata offentligt. Där intimitet, sexuell beröring, attraktion och samlag nedvärderas till enbart lust och njutning. Där var och en får ha sin egen agenda. I den riktningen väntar till slut sexuella trakasserier, perversion, porrindustri, övergrepp och människohandel. Båda dessa, dessa riktningar är som brädspel utan regler. Vi behöver prata mer om sex i kyrkan. Och förstå att RFSL, Priderörelsen och film och nöjesindustrin inte alltid är våra bästa och enda lärare. Det finns utgångspunkter och viktiga värden som kyrkan genom Guds ord har med sig in i det samtalet. Skapelsens Herre, han som befriar på örnvingar, han som för ut ur slaveri, har genom sitt ord och genom Jesus Kristus i kärlek öppnat dörren till en förståelse av dessa viktiga värden. Jag tänker på värden som ömhet, närhet, glädje, sårbarhet, överlåtelse, skönhet, osjälviskhet, respekt, trygghet, förståelse, värdighet. Ja, jag skulle kunna fortsätta listan längre. Men det är värden som jag menar är omistliga i samtalet som undervisar och vägleder om sex och relationer. Vi behöver förmodligen också tala om heterosexualitet, bisexualitet, homosexualitet, polysexualitet, pansexualitet, tillfälliga förbindelser, engångslig. sexdating, knullkompisar, onani, porrsurfande och mycket, mycket mer. Men när vi talar om sex och allt som hör ihop med det. Låt oss våga spegla våra erfarenheter mot bibelordet. Säger bibelordet någonting om mitt sätt att tänka och relatera och utöva sex? Jag tror att om bibelns samlande ord och undervisning om sex och samlevnad fick utrymme sådär på djupet i mitt hjärta. I min själ, i min kraft, i mitt hus, på min hand, min panna, mina dörrposter och på portarna till staden, så skulle det öppna en helt ny dörr för mig. Till glädje, trygghet, tillfredsställelse, beskydd också på sexualitetens område. Jag tror att Guds ord ger liv. Även när det handlar om sex och när vi lyckas och när vi misslyckas inom sexualitet och samliv. Jag säger inte att det är lätt. Jag säger inte att alla mina känslor, och lustar och längtan och min åtrå hittar sin plats bara jag ber lite mer eller läser någon mer sida i Guds ord. Men om Bibeln är Guds ord, om det är det vi menar, om det är det vi tror. Om Guds ord ger liv, om Bibeln är vårt rättesnöre, låt oss då ta med Bibeln in i samtalet. På riktigt. Inte för att slå varandra i huvudet, men på riktigt. För att läsa, diskutera, undersöka, reflektera tillsammans. Tänk om Guds ord. På samma sätt som det blev grunden för Israels folks frihet, har något viktigt att säga oss idag om sex som faktiskt leder till en större frihet och ett, större, ett liv i en större frihet. Vi är flera tusen år efter det där tillfället när Gud gav budorden och än idag så står vi på dem som en stabil grund. Tänk om det också gäller våra relationer, sex och samlevnad. Slut på inledningen. Nu ska vi börja tala om äktenskapsbrott. Jag vill ändå säga det. Och jag tror det är viktigt att vi pratar om saker och talar om dem vid deras rätta namn. Nu vill jag ta med det till en av de mest kanske klassiska texterna i Bibeln, när det handlar om äktenskapsbrott. Jag, jag valde och funderade på vilka bibelord ska jag utgå ifrån? Och, och så landade jag ändå i den där som du vet, som man alltid läser när det handlar om äktenskapsbrott. Det finns ju egentligen två. Det ena är David och Batseba och det andra är äktenskapsbryterskan i Johannes evangeliet. Och vi kommer att landa i Johannes evangeliet och tala om, om vad som händer i den där berättelsen om när Jesus finns på plats. När äktenskapsbryterskan liksom kastas fram. Så du får gärna slå upp Johannes evangeliet kapitel 8. Och så ska vi läsa de 11 de första verserna i det kapitlet. Johannes 8 och från vers 1 till 11, då står det så här. Sen gick var och en hem till sitt och Jesus gick till Olivberget. Tidigt på morgonen var han tillbaka på tempelplatsen. Allt folk samlades omkring honom, och han satte sig ner och undervisade dem. Då förde de skriftlärda och fariseerna dit en kvinna som hade blivit gripen för äktenskapsbrott. De ställde henne i mitten och sa Mästare, den här kvinnan greps på bar gärning när hon begick äktenskapsbrott." I lagen har Mose befallt oss att stena sådana. Vad säger då du?" Detta sa de för att pröva honom och för att få, få något att anklaga honom för. Men Jesus böjde sig ner och började skriva med fingret på marken. När de fortsatte att fråga honom reste han sig och sa, den av er som är utan synd kan kasta första stenen på henne. Sen böjde han sig ner igen och skrev på marken. När de hörde det började de gå därifrån en efter en, den äldste först. Han blev lämnad ensam kvar med kvinnan som stod där. Och Jesus reste sig upp och sa till henne, kvinna, var är de? Har ingen dömt dig? Hon svarade, nej, Herre. Då sa Jesus, inte heller jag dömer dig. Gå nu och synda inte mer. Jag vill stanna vid några ställen i den här texten tillsammans med dig och fundera på vad är det som händer och har det någon koppling till hur vi lever våra liv idag? Berättelsen handlar om ett äktenskapsbrott. Det handlar om att två personer har hoppat i säng med varandra. Två personer har haft sex med varandra som inte skulle ha sex med varandra. Men låt mig säga så här. Äktenskap handlar om så mycket mer än sex. Äktenskap handlar om överlåtelse, om ett förbund, om enighet, om ärlighet, om något gemensamt, om trohet, om sanning, om löften, om att stötta varandra, om beskydd, om att tillhöra och så vidare. Men sex hör också hemma i äktenskapet, det hör till. Att leva i ett äktenskap och att hedra och vårda och hålla ett äktenskap är mycket större än att bara ha sex med någon annan. Det var det på Bibelns tid och det är det idag. Därför handlar ett äktenskapsbrott också om mycket mer än sex. Det handlar inte bara om att två personer som inte borde ligga med varandra, ligger med varandra. Det händer så mycket mer utifrån relationer, utifrån löften som bryts och så vidare. Berättelsen, som har fler, berättelsen har ingredienser här som alltid finns med vid ett äktenskapsbrott. Det talas, vi möter anklagelse, vi möter ord om synd. Vi möter hot, rädsla, ensamhet, skam. Starka känslor, dolda agendor och ett ensidigt skuldbeläggande. Vad är mannen någonstans? Och människor i det fördolda som berörs men som aldrig kommer till tals. Alltså jag tänker på alla de som fanns i relation till den här kvinnan och till den mannen hon hade varit med. Kanske var de båda gifta, kanske hade de barn, kanske hade de föräldrar, kanske fanns det släktingar runt omkring som också påverkades av det här. Kusiner, släktingar, familj och så vidare. Men berättelsen rymmer ännu fler ingredienser. Kvinnans skuld och skam offentliggörs på ett väldigt brutalt sätt och läggs ut till allas beskådan. Och inte bara det, mitt i templet. De är i templet. Och det är de religiösa ledarna som offentliggör kvinnans skam mitt i templet till allas beskådan. Tänk dig att någon skulle berätta ditt livs största misslyckande eller överträdelse på det sexuella området mitt i kyrkan, så att alla kan höra. Det är det som händer här. Och de använder Guds ord för att anklaga kvinnan men verkar inte spegla sig själva i Guds ordet. Men så finns det ytterligare en ingrediens i den här berättelsen som egentligen bestämmer utgången av hela berättelsen. Och det är Jesu närvaro. Jesus själv. När anklagelserna viner, när hoten haglar, när skammen blir offentlig, när synden avslöjas, när de dolda agendorna råder och när egentligen själva döden står på lur bakom hörnet, så finns Jesus där. Och när frågan om kvinnans synd ställs, för berättelsen kallar det kvinnan har gjort för synd. Jesus kallar hennes äktenskapsbrott för synd. När frågan om synd ställs och läggs fram inför Jesus så gör han någonting oerhört märkligt egentligen. Någonting som jag inte har sett honom på något annat ställe göra i Nya Testamentet. De som lägger fram kvinnans synd, som jag sa, de som anklagar henne, det är de religiösa ledarna. De som borde vara mest förtrogna med bibelordet, alltså med gamla testamentet. Att vara skriftlärd, för det var fariser och skriftlärare som kom. Att vara skriftlärd, det var ett yrke. Man ägnade sig heltid åt att studera ordet. Efter en lång och grundlig utbildning så var det de som genom sin kompetens skulle avgöra tvister mellan människor. Juridiska, sociala och religiösa tvister. De frågorna skulle de behandla och gjorde det dagen lång. De ägnade alltså hela sin tid åt att läsa Mose profetorden och Saltaren. Moden, de läste också den judiska traditionen och liksom speglade sig i vad som hade hänt tidigare. Jag har svårt att tro att det här är det vanliga sättet för dem att lösa en tvist. Upp med dem till templet, fläck ut deras svagheter, Och så ska vi se vad vi kan hitta på för något. Och ta med i stenar ifall det blir en sån dom. Jag tror inte att det här var det vanliga sättet att lösa tvister. Utan skam i kroppen använder de också kvinnan som ett verktyg för sin underliggande agenda, nämligen att fälla Jesus. Och Jesus ger dem en undervisning i ordet som de aldrig tidigare har varit med om. Och som jag tror att de aldrig senare heller glömde. Han böjer sig ner och skriver med fingret på marken. Kan det vara en lektion i ordet? Jo, men jag tror det. Många har försökt att gissa vad är det är Jesus skriver. Och visst skulle det vara intressant att veta. En del säger att han skrev förmodligen namnen på de skriftlärda och deras synder som han kände till. En del andra säger att nej, men han skrev nog Mose lag, han kanske skrev de tio budorden. Ja, jag vet inte. Jag skulle vilja prova en annan tolkning av den texten idag med dig. Ett annat sätt att se på det och säga så här: Det viktiga är inte vad Jesus skriver. Utan vem som skriver. Det viktiga är inte vad Jesus skriver, utan vem som skriver. Snabbt bara, följ med mig till andra Mosebok 31.8. Andra Mosebok 31 och 8. Där står det så här. När Gud hade talat färdigt med Mose på Sina i berg gav han honom vittnesbördets två tavlor. Tavlor av sten skrivna med Guds eget finger. Och när Mose då sen igen i femte Mosebok berättar för den nya generationen så säger han igen i det nionde kapitlet och i den tionde versen. Och Herren gav mig de två stentavlorna där Gud med sitt finger hade skrivit alla de ord som Herren hade talat. Alltså den Gud som befriar från slaveri böjer sig ner till Mose och Israels folk och ger dem ord för liv i frihet. Och Gud skriver frihetens ord med sitt eget finger. De skriftlärda som varje dag undersökte skrifterna får här sitt livs djupaste skriftlektion. När själva livet står på spel, för det är ju det det gör. För kvinnan som har gjort fel, som har syndat, som har begått äktenskapsbrott. Så böjer sig Jesus ner. Likt Gud till Israels folk. Jesus som är den enda som kan befria från slaveri och syndens konsekvenser, döden. Han böjer sig ner och skriver med sitt finger på marken. De skriftlärda förstår ingenting. De fortsätter att anklaga honom och anklaga kvinnan och fråga om hennes synd, om Mose lag och om hon ska stenas. De bryr sig inte ett dugg om henne. Då reser sig Jesus upp, säger den här texten och så riktar han sig direkt till de skriftlärda med de där berömda orden, du vet. Den av er som är utan synd får kasta första stenen. Och så böjer han sig ner igen och skriver med sitt finger. Då trillar pengen ner hos de skriftlärda. Och de förstår att om jag nu slänger iväg den här stenen på henne. Därför att hon har ju begått synd. Men om jag nu slänger iväg den här stenen på henne. Då säger jag till alla andra som står runt omkring. Jag är syndfri. Jag har aldrig gjort något fel. Och så tittar de sig runt omkring och så vet de att där står ju hon. Och där står ju han och där står ju den. De vet ju det där om mig. Jag kan inte leva ett sånt dubbelliv. Det går inte. Snart har de alla lämnat scenen. Finns ingen mer kvar. Paulus säger så här i Romarbrevet 6 och 23. Syndens lön är döden. Synden äktenskapsbrott döda relationer, förtroende, överlåtelse, kärlek, sanning och sexuell trygghet. När kvinnans synd blev uppenbarad och avslöjad fanns Jesus alldeles nära och skrev med sitt finger. Hans närvaro gjorde hela skillnaden. Hans, skil Hans närvaro blev räddningen för den här kvinnan. Och vet du, Jesus har böjt sig ner. Jesus har böjt sig ner bredvid var och en som begår äktenskapsbrott. För att skriva med sitt finger och för att öppna vägen till syndernas förlåtelse och en ny väg till frihet. Syndens lön är döden, säger Paulus. Men den där versen fortsätter också. Men Guds gåva är evigt liv i Kristus Jesus vår Herre. När Jesus Kristus skriver med sitt finger så är det en signal till dig och mig att han är beredd att ge dig inte bara sitt finger, inte bara sin hand utan hela sitt liv. Din synd mot hans liv. Vet du, innan du och jag som människor ens hade haft en tanke på sex, på njutning eller på äktenskapsbrott så gav han sitt liv för oss. Din och min synd lades på honom och det inkluderar äktenskapsbrott eller andra sexuella synder. Jag vill uppmärksamma dig på ytterligare en sak i texten. När de skriftlärda och fariserna kommer till Jesus så säger de mästare. Mästare, någon översättning säger lärare eller rabbi. Det grekiska ordet är didakte eller didakskalle, något sånt Och de vänder sig till Jesus som till en lärare, som en rabbi, som en ledare bland folket. Trots att Jesus inte hade gått på någon teologisk skola som dem, eller gått samma långa utbildning som dem, eller deltagit i någon undervisning, så använder de ändå en hyfsat liksom respektabel titel när de tilltalar honom. Mästare, Jesus, lärare, rabbi. För Jesus var ju en enkel snickarson från landet och det måste ändå någonstans inom dem ha tagit emot när de som är de lärda, de akademiska, kommer till snickarsonen och säger lärare, mästare. Trots det är det väl ändå ganska troligt att de egentligen inte betraktade honom som en fullvärdig rabbi eller mästare. Och vi vet ju inte heller med vilket tonfall de sa de här orden. Om de sa mästare eller om de sa Mästare, vi vet inte. Men de använder i alla fall den titeln. Men om de sträckte sig riktigt långt i sin artighet så kunde de ju ändå här nu då kalla honom mästare. Det var deras relation och inställning till honom på sin höjd. Titta nu på vad kvinnan i berättelsen säger när hon pratar med Jesus. Hon säger egentligen inte mycket alls, bara två ord. Förmodligen har hon protesterat, försökt göra motstånd när de grep henne. Hon hade nog skrikit och fört oväsen. Men i berättelsen är hon helt tyst, fram till dess att anklagarna har gått därifrån. Och när fariséerna och de skriftlärda alla har gått därifrån reser sig Jesus upp och vänder sig till henne. Jag föreställer mig att han tittar på henne med sina varma ögon och så säger han, var är de? Har ingen dömt dig? Även här skulle jag vilja höra tonfallet. Jag tror att det finns så mycket barmhärtighet i hans röst. Har ingen dömt då säger kvinnan de där enda två orden som vi vet att hon sa vid det här tillfället. Hon säger, nej Herre, inte nej Mästare, inte nej Rabbi, utan nej Herre Kyrios. Det är samma ord om Jesus som Thomas säger när han möter den uppståndne Kristus. Och när han säger min Herre och min Gud. Min Kyrios, min Gud. Någonting i den här kvinnans inre har förstått vem Jesus är. Och hon kallar honom för Herre. Vet du när synden i våra liv avslöjas. För det kommer den att göra, förr eller senare, säger Guds ord. Så är relationen till Jesus avgörande. Om Jesus bara är din lärare så riskerar du att missa att det är Jesus som har makt att befria från synd. Om Jesus bara är din lärare så riskerar du att aldrig någonsin få höra hans ord. Inte heller jag dömer dig, gå och synda inte mer. Om Jesus bara är din lärare så riskerar du att vandra bort från Jesus med syn och syndens tunga sten fortfarande kvar i din hand. Men om du är likt Jesus om du är likt kvinnan, förlåt mig, om du är likt kvinnan lyssnar till Jesu ord och öppnar dig för tro på honom och en relation med honom där han får vara din Kyrios, din Herre. Då kommer du att få samma hälsning när du har syndat som kvinnan fick. Trots ditt äktenskapsbrott, trots din sexuella synd. Trots din skam, trots din otrohet, trots ditt svek. Så kommer Jesus som din Herre säga till dig. Inte heller jag är här för att döma dig. Gå nu och synda inte mer. Äktenskapsbrott är förödande på många sätt. Och när någon ångrar sig och ber om förlåtelse. Så kan det trots det vara en oerhört lång väg tillbaka till försoning och förtroende. En lång och mödosam väg. Jag kan tänka mig att det fanns en hel del saker för kvinnan att ta tag i efter den här stunden när hon kom hem. Många samtal, många tårar. En lång och mödosam väg att gå. Men hon fick möjligheten. Jesus Kristus, han som befriar från slaveri, han som skriver med sitt eget finger, han som får anklagelsens stenar att försvinna, vill gå med dig längs hela upprättelsens väg. Idag är det dags för dig att vända om. Du som har begått äktenskapsbrott. Du som vet med dig att du lever i en sexuell synd. Du som vet med dig att det här är egentligen inte rätt. Jesus har böjt sig hos dig idag. Han skriver med sitt finger. Han är där för att liksom ta bort anklagelsens stenar. Han är här idag. Han är där hos dig. hos dig För att ge dig en möjlighet att på nytt igen få uppleva friheten. Vägen kanske kommer bli lång och svår. men det det finns ingen annan väg som är bättre att gå. Jesus har sträckt ut inte bara sitt finger utan hela sin hand till dig idag. För att leda dig till upprättelse, sanning och försoning. Och till sist. Om du inte uppskattar eller tycker om det jag har sagt idag. Eller på det sättet jag har sagt det så vill jag ändå att du ska lyssna på vad Guds ord säger. Jag kan ju misstolka, jag kan säga fel saker, jag kan lyfta fel perspektiv. Men jag skulle vilja att du i bön sluter dina ögon och så här alldeles i slutet på min predikan lyssnar till, bud, till, till bibelorden. Och jag ska inte kommentera dem utan bara läsa dem. Slut dina ögon och lyssna. Genom en enda människa kom synden in i världen och genom synden döden. På så sätt nådde döden alla människor eftersom alla hade syndat. Det goda som jag vill det gör jag inte. Men det onda som jag inte vill det gör jag. Men om jag gör det jag inte vill då är det inte längre jag som gör det utan synden som bor i mig. Rannsaka mig Gud. Känn mitt hjärta, pröva mig, känn mina tankar, se om jag är stad på en olycksväg och led mig på den eviga vägen. Så länge jag teg, förtvinade mina ben och jag jämrade mig dagen lång. Dag och natt var din hand tung över mig, min kraft ran bort som i sommarens torka. Då erkände jag min synd för dig och dolde inte min skuld och jag sa, jag vill bekänna mina brott inför Herren. Då förlät du mig min syndaskuld. För så älskade Gud världen, att han utgav sin enfödde son för att var och en som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. För Gud har inte sänt sin son till världen för att döma världen utan för att världen skulle bli frälst genom honom. Om vi bekänner våra synder, då är han trofast och rättfärdig så att han förlåter oss våra synder och renar oss från all orättfärdighet. Vet du, Gud har med sitt ord och sina bud gett oss spelregler för ett liv i frihet också på sexualitetens område. Jesus Kristus är din dörr till frihet, en väl beprövad väg till förlåtelse från synd. Idag är det dags att vända om. Amen.